Woe to you, O earth and sea, for the devil sends the beast with wrath, because he knows the time is short. Let him who hath understanding reckon the number of the beast, for it is a human number. Its number is 666. Ja, det bara spelat in i miljön bara. Ja. Nu ska komma ner. Nej, det är ju Matt. Är det Linda som kör? Nej. Jag tror jag som kör. Jag ser när jag visste att du skulle. Vad ska vara det här? Tack och god natt.